ramlar. Nu sätter min tur att dansa. Oh. Oj, nu ramlar hon igen. Hoppa lilla råtta. Nu Hoppa lilla råtta. ramlar du igen. Ramla. Åh nej. Oj. Ska vi hinna dansa något då? Ja. Ja, dansa. Oj, nu dansas det. Oj, oj, oj. Oj, vad som hände? Ramla. Oj, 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 vilken rammeland. Hej då. Oj, vilken hopp och snurr. Ska du göra en snygg piruett istället? Oj, vad hände med armen? Ramlar du? Oj, vad du ramlar. Hoppa lilla råtta. Hon kan ju komma upp själv, Ester. Ester, hon kan ju komma upp själv. Oj, nu är det knasdans på gången. Hon har varit backstage. Så. Oj, nu ramlar hon igen. Kommer det ingen musik på mig?